Sebastian, senaste turen till Kalmar väcker en del goda minnen, kan jag tänka mig. Ja, men visst gör den det, självklart. Det är väl något som man alltid kommer bära med sig den 11 november 2018. Och vad den matchen betyder för oss och avslutningen vi fick där, så är det klart att det är speciellt. Samtidigt som nu gäller det att nollställa det och inte fundera på det så mycket. Och det är en ny tuff match som väntar och vi vill tillbaka till att ta 3 poänger. Precis, då var det guldstrid, nu är det mitt i på något sätt. Ni kommer från 2 rätt tuffa matcher där ni fått med 1 poäng. Då. Vad är viktigt liksom för den här matchen? För att komma tillbaka på något sätt på vinnande spår? Nej, men att fortsätta på det vi har börjat byggt upp under säsongen tycker jag. Det finns tillräckligt där för att när vi spelar bra så plockar vi 3 poängare. De här 2 matcherna vi har haft, det är klart poängmässigt har varit frustrerande. Men när man går igenom dem noggrant så finns det ändå rätt så mycket positivt att ta med sig. Första matchen mot Norrköping blev ju väldigt speciell. Och sen mot Malmö, det var en tät och tuff match. Men det vi ändå skapar tillräckligt för att kunna vinna matchen känner vi. Vi måste fortsätta jobba på och vara noggranna och jobba mycket med att bli lite farligare framför mål och sätta dit bollen. Vad har ni pratat om nu i veckan inför den här matchen? Nej, men precis som vi alltid gör innan matchen egentligen, går igenom och analyserar motståndaren, vad deras styrkor och svagheter är, hur vi ska kunna såra dem. Och sen som alltid man slipar på detaljer utefter hur det har sett ut de senaste matcherna. Det är likadant den här veckan och det kommer jag hela vägen ut. Vad är speciellt med att komma till Kalmar och spela där? Finns det något som urskiljer sig där från andra arenor? Nej, det vet jag inte. Min enda vistelse där var ju i fjol då, och det är klart att det var en speciell match. Men som jag sa så måste man nollställa nu och vi förväntar oss en tuff match. Kalmar har, om jag minns rätt, spelat mycket oavgjort och varit svårslagna. Så att, vi måste vara på tå om vi ska ta med oss 3 poäng här.